Ja, mildvärdet har gjort sitt att nu ligger tynt islag här på varandra. Men som dere kanske får med dere, så tackla också den elektriska spaden också det. Bara se här. Isen den blir drefsat långt av året. Vi har gjort ett försök och kanske dere klarer att se det här. Ja da, funker som i kula. Og her ser dere, det er bare noen få sekunder så er det borte. Sikker vinner.